Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Alltså jag skulle egentligen typ ha varit sminkad nu och gjort matlåda. Men istället för det så fick jag för mig att jag skulle göra en TikTok-video. Och så gjorde jag pissvideon i TikTok. Och jag hatar TikToks redigering. Jag hade så här gjort allting jättefint. Dessutom tar det så jävla lång tid. Jag tror jag la typ en halvtimme på att redigera skitet med text och sånt här. Och så när jag lägger upp det så har texten flyttat sig och allting lägger sig på varandra. Men jag tyckte ändå jag hanterade det ganska bra. Jag skrek typ inte och jag slog inte sönder någonting. Jag var ganska lugn och fin och jag satte mig vid datorn och redigerade den där istället. Och nu har jag lagt upp den. Så det har tagit en timme ungefär. Och det var ganska onödigt för det var absolut inte det jag skulle göra. Men nu behöver jag gå och fixa mig lite. Så att jag kan få gjort det jag skulle göra idag. Alltså nu är jag så jävla besviken. Jag hade köpt champinjoner. Vad är det, typ 2 dagar sedan jag köpte dem? 3 dagar sedan. Fullt med mögel på alla. Jag vill typ inte ens handla färska grejer med för att nu måste jag slänga alla dessa. För leva på konserver för alltså jag är så trött på sånt här. Så jävla tråkigt för nu har jag typ ingenting att ha till mina nudlar. Vet du vad jag tror jag hade behövt? Terapi. Nej, jag tänkte säga en sån här boxningsboll eller sån boxning. Ja, sån hade jag när jag var liten. Så jag bara kunde gå och bara misshandla den när jag bara. Vi kanske ska köpa det då. Ja. Då får det vara så, inte en sån som hänger i taket för att komma och svinga iväg den. Nej, alltså en sån som står i marken. Och så bara... Ja. Jag och Sebbe ska ju iväg på en pytteliten minisemester. Så jag ska köra till Väla. Se om jag kan hitta någon form av resväska. Ja, jag hade skämt. Så vi går in med vår IKEA-kasse på ett hotell. Och så ska jag kolla på badkläder. Sebbe. Alltså om jag ska vara helt ärlig så har jag ingen aning om det här är alltså badbyxor eller om det bara är vanliga shorts. Okej, swimwear. Det hjälpte lite. Så jag tog de här svarta till Sebbe. Men alltså jag har ingen aning om vad jag ska ta till mig själv. Här är typ inga badkläder kvar. Alltså jag tror inte jag kommer hitta någonting här för att här är bara typ jättesmå storlekar kvar. Så jag får nog köpa badkläder på Lindex till mig själv. Detta hittade jag här. Alltså jag tror den är alldeles för stor för mig. Jag ska testa. Detta var bara M, men den såg ganska stor ut. Så jag har tagit L och XL i dessa. I så fall får jag så här missmatcha. Och sen så hittade jag denna baddräkten. Den är typ lite liten här. Jag tror den skulle vara mycket större. För detta är mycket större än vad jag brukar ha i alltså BH-storlek. Men allting hänger ju liksom ut här. Och detta var de i M. Tänk bort trosorna. Sen här är baddräkten. Denna var dock väldigt mycket dyrare. Känns som den sitter helt konstigt. Jag tycker inte om att den är mörkblå. Alltså, det var så jobbigt när jag skulle betala för att hon frågade om jag var medlem. Och jag vet om att jag är det för jag får alltid mail och sånt här. Men det var tydligen väl inte kopplat till mitt körkort och sånt här. Och kontot var väl inte helt färdigt för jag registrerat mig online.
så skulle hon göra det och det tog alls lång tid för att det var massa som gick fel liksom. Det gick typ inte att registrera mig. Och liksom jag hatar när saker tar lång tid. Jag var på väg och bara liksom skit i det, jag bryr mig inte. Men det var liksom ytterligare 20% på reapriset om man var medlem. Så då var jag lite snål så jag stod ut. Och så tog jag ju bikinin också då för att, alltså baddräkten var ganska dyr, den kostade 400 spänn. Jag hade kunnat ge det priset och varit helt okej med det priset om baddräkten hade sett ut exakt så som jag ville. Om den hade varit helt svart istället för mörkblå och om den hade suttit lite bättre, då hade jag inte haft någon problem med det. Men eftersom att den kändes lite så, ja, så tog jag bikinin istället och det blir så fett mycket billigare. Det blir typ 180 eller något sånt tror jag. Jag är nöjd med bikinin. Nu så ska jag leta efter resväska. Här är massa resväskor. Men frågan är om jag och Sebbe får plats med alla våra grejer i en liten. Och jag vill typ absolut inte ha en i tyg. För alltså om man reser med den sen när man ska åka flygplan så när de slänger med dem och sånt, tyg är det värsta man kan ha. Typ allting går ju sönder. Men kanske en sån. En sån. Alltså jag tror en sån liten räcker. Jag ringde till Sebbe och frågade. Så vi kommer överens om att en medium är nog bra. Så kan vi nog köpa en stor senare som vi kan ha. Den här känns ändå ganska bra. Alltså den är lite så här, kan ta emot lite smällar och sånt också. Jag tror jag snudde någonting på H&M. Nej! För de hade så här själv checkout. Så jag tror jag snudde den här. Jag tror inte man får ta med de här hela. Jaha! Nej, den får inte ta den här. Men jag tror inte det hela världen. Nej. Men jag bara liksom såhär, jag vill bara komma därifrån snabbt. Så. Här är Sebbes badbyxor. Sen så har vi bikini som jag köpte. Pink. Vad fan är in och ut? Hallå. Här är nedandelen. Storlek M. Och den liksom såhär så bra. Jag trodde typ jag skulle få ha XL. Sen, hör och häpna. I fucking BH fick jag ha storlek 95C. Det är inte vad jag har i BH i vanliga fall ska jag säga. När var du typ 4 år eller? Alltså så, för det första Sebastian, du kan ingenting om BH och storlekar. Nej. För det andra, jag har C i vanliga fall men fan inte 95. Jag brukar ha 80 C. Men dessa, kolla vilka stora jävla titties. Stora jävla titties. Det här, alltså. Här är mycket skit i. Ska vi köra en What's in my bag? Sån här Gaviscon som gick ut 2019. Gammalt Twix-papper. Nu får man köpa Twix. Den gick också ut 2019. Så typ 2018. Ja. Gammal förpackning med paracetamol. Vela-vaccin. Vad är det? Vad fan är det? Jag vet inte. Den kan jag få. Den har inte ens öppnat. Det är en sån påse. Binda. Tampon. Tampon. Hej, samma. En sax. Men där har vi letat efter. Ja. Nu har jag legat min väska flera år. Hallå, inte sitta i soptippen. En pisset. En jätteäcklig handske från när jag körde truck på Ikea. Sån här. Det är nog till den väskan. En sån här solfjäder. Den här fick jag när jag köpte likör 43 när jag var... Det var nog när jag var Kanarien. Gammal år då? 17 kanske, jag vet inte. Fick du köpa likör 43 då? Ja, det var jättekul för hon hade ett sånt här stånd där hon hade satt upp så man fick provsmaka. Och hon så stod där och höll på med provsmaka. Hon var jättefull. När fan, var detta när vi gymma eller? Sebbe? Ja, då köpte vi en sån till dig. Ett lås. Väldigt mycket så här tumma kartor. Väldigt mycket knark.
Men vad fan är Venla vaccin? Vad har jag knarkat för någonting? Ja, det är jag varje dag. Ja, det är en antidepressiv. Du vet vi vad de är nu ju. Ja, jag har undrat i flera år vad jag fan jag tog. Men då vet vi det, vi sparar det så. Ja. För det har ju någon glömt att skriva in i mina journaler. En jättesöndrig penna, en penna, en penna, en penna, en tändare. Vad får du en tändare i väskan då? Vi har röjat. Six. Gick väl också ut typ såhär 2005. Ja, jag stod också 2019 på den. En sån här man kan fimpa i. En snäcka, ännu mer tamponger. En till bit av en penna. Papper. Passerkortsinformation från Nibe. En till binda. Hydrokortisolkräm. Den är nog också gammal. Fler tamponger. Diclofenac. En söndrig sån här sko. En liten gubbe. Ett litet kit med tops och lite grejer. Strepsils. En fimp. Vem har en fimp i väskan? Jag. Fy fan vad äckligt. Ja. Bindor. Oh, har en sån. De är bra. En sladd. Jag vet inte om den funkar. Jättegamla tuggummi. Flera snäckor. Öronproppar. Någon biobiljett. Från 2017. Och gick inte det bra? Var vi tillsammans då? Jag var på när? 2017? Fredag 17.11. Ja. Garvan bio. Mm. Ja, men då var det du och jag. Ja, det hoppas jag fan, Toma. Justice League. Ah, är det så länge sedan du sa den? Ja, tydligen. Oj. Sen har jag bara massa så här, massa skit. Här är en annan. Nej, detta var bara en sån parkeringsbiljett från Växjö kommun. Och sen är det bara så här massa skit och öronproppar. Och nu är det jätteskitigt här för att jag hällde ut allting på det här. Det var som fanns i min väska. Så. Ren och utrensad. Jag tänkte ju ha den väskan sen när jag började plugga. För att den är skitbra, den är perfekt storlek. Jag hade den i gymnasiet också. Så jag får plats dator och allt man behöver när man ska ta med sig hela sitt hem. Aj! Hem är en liten väska. Vi kom på nu när vi skulle äta att jag har glömt att fixa mat. Alltså jag vet inte hur jag har glömt bort det. Men jag har gjort det. Så vi ska bara gå lite snabbt till ICA och köpa snabbnudlar. Jag behöver fixa i min bullet journal inför kommande månad. Men jag har så här inte kommit på något tema som jag vill göra. Så jag tänkte att den här månaden så ska jag använda klistermärke istället för att det står helt still i mitt huvud. Och jag har ju massa här. Alltså hur många som helst. Och sen även här har jag också sjukt många klistermärken. Nu är jag färdig. Jag gjorde det så här jätteenkelt. Jag satte lite blommor där också. Har inte helt bestämt alla trackers jag ska ha. Så jag har inte fyllt i allting. Och sen så gjorde jag bara så här jätteenkelt på denna sidan. Och så började ta slut på sidor. I den här boken så jag så här tryckt ihop det väldigt mycket. Och så kommer september komma direkt här sen. Jag ska faktiskt köra lite ansiktsmask idag. En sån här lermask. Igår så rensade jag igenom hela min låda. Där jag har massa ansiktsmasker och lite annan hudvård och sånt. Så jag tog upp många av ansiktsmaskerna jag har. Och har satt fram dem nu här i skåpet. Så att jag använder dem och använder slut på dem.
Jag har förberett inför fotbollsmatchen som vi ska kolla på. Jag är ju ingen fotbollsperson. Men ja, jag kollar med Sebbe. Det är kontringsläget, det finns mer yta med hennes snabbhet. Att hon kan ställa till det. De tycker att Sverige inte har fullt lag på och det beror ju på corona. Sådana fart i djupet och det är mot henne. Bollen går och Sofia Jakobsson per omgående har den möjligheten. Och då räddar ju God morgon. Här är min frukost. Jag har gjort en macka med brie och ost. Kaffe. Alltså det var så länge sedan jag drack kaffe. Sen har jag en ny smak på den här. Karamell. Det luktar väldigt mycket. Oh my god. Karamell. Smak. Alltså det smakar typ precis som kolasås. Det var ju kanske inte så här god att äta hela. Men jag äter bara halva. För att jag är snål. Och liksom för den mängden så är det gott. Men mer än det så tror jag att det blir för mycket. Jag gör alltid samma och målar dem så här i nude färg. För då kan jag bara använda nagellack sen för att göra någon rolig design om jag vill det. Jag tänkte att jag ska göra det imorgon. Jag tänkte typ göra så här färgglada tippar tror jag. Jag är sugen på det. Det är lite svårt för mig emellanåt att vlogga med ljud och sånt här eftersom Sebbe jobbar ju hemifrån och han sitter i samtal och sånt här. Och då kan jag liksom inte föra massa liv. De har ett litet coronautbrott på jobb så Sebbe har ju varit hemma ett tag nu. Så då behöver jag vara lite tyst under dagarna. Min kokosolja är typ nästan slut så jag använder bara en hårolja för att olja in håret idag. Alltså jag har ju ganska mycket hårprodukter sen jag jobbade på mitt förra jobb liksom. Så då fick vi ju lov att ta hem grejer liksom som vi producerade. Så jag känner mig inte dålig att jag använder en ganska dyr olja i hela håret. Det hade jag inte direkt gjort om jag så här hade köpt det själv. Jag är inte för snål för det. Jag tror faktiskt att jag ska ta och poppa lite popcorn för att jag håller på att titta på serie och planera lite. Och jag blir så jävla sugen på popcorn. Siri. Så. Kom.
Jag ska klippa dina klor. Nej. Jag ska klippa klorna. Du? Du är duktig ju. Du ser håriga tår. Ja, det är inte så farligt. Och så får man godiset. Hallå. Nu håller vi tassen. Så. Vilken var det jag inte hade klippt? Den va? Denna var det. Den var det. Nu tar vi baktassen. Jo. Ja, oj. Mm. Oj, den knappen klippar. Nej. Nej. Vad är det? Jo. Det är jag tar hand om dig. Ja, så. Kolla, det här går jättebra. Här ligger flickan med nyklippta klo. Ja. Jättefin. Ja, det är du. Alltså, varför blir det alltid fel håll varenda gång? Alltså, jag vet inte. Selma, hon hoppar upp mitt skrivbord. Och så köpte hon vovstejp. Alltså, mitt kreditkort. Man var tvungen att se siffran igen och hon bara plockade ut det från min plånbok. Och bara slog in det. Jag fattar ingenting. Och det gick så fort att jag hann inte stoppa henne. Alltså, jag trodde du skulle berätta typ att hon hade förstört någonting eller något. Men det gjorde hon ju. Jag förstört, det blev jag med 130 kronor där. Och så avslutar jag med den här. Den luktar så gott. Det får faktiskt vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!